redo. Släppa pucken, match nummer 6. Modo vita tröjor, AIK i sitt svarta hemmaste. Ringman. Ops igen, framför mål står Ågård. Där kommer pucken på bortre stolpen! Och då är det 1-0 för Modo. Niederbach heter målskytten. Där dök han upp. Lite grann på den sovande sidan, för det var ingen som var riktigt vaken i AIK där i alla fall. Niederbach däremot, han var vaken i andra högsta. Ja, man fick till ett lite längre anfall här, Modo. Bernhardt. Och gör det på egen hand. Det gör han ju riktigt bra! Där kom tvåan för Modo! Ja, vi har ifrågasatt David Bernhardt i den här matchen. Hade inte studsarna med sig, skapade inte heller någonting för att få studsarna med sig i den första perioden. Men det där är klass. Ja, men snacka om små marginaler. Han är ju hur offensiv som helst innanför blå och tar risker. Ska se när han kommer innanför blå här. Det kan ju lika gärna bli en kontring. Har ju faktiskt möjligheten att sätta in den på Öhman. Oskar Öhman, det är reducerat. Ett flygande anfall i spel med en man ner på isen. Gynge till Öhman. Ja, det är ett klassavslut. Ja, det visar ju Gynge att han har varit med den typen av matcher förut. Ja, nu kommer han över på rätt sida så att säga för honom. Det är där utan typ bäst på vänster sidan. Blir den här möjligheten istället? Och det är 3-1 Modo. Södergran backar in framför mål och kan trycka in den här pucken mellan benen på Lundström. Och det är 3-1 Modo. Då slog han hål på den här myten om att det började med ett powerplay en period. Det går uppenbarligen. Ja, men vad fri han fick stå. Han har mycket is att jobba på där in och vända runt. Det var ett tvärstopp. Framförallt var det väldigt många med svarta tröjor i mittzonen. Då är det Olsson som kommer loss med den där pucken. Som studsar som en flipperkulan för en stund. Näsén. Fart över till Bernhardt som hittar nät. Lundström har synpunkter på det. Tycker att han blir störd. Jag tyckte att det såg ut som att Lundström var till och med utanför sitt blå område. Mål är dömt. 4-1 Modo. Ja, vi var lite kritiska i alla fall. Jag till den här mannen i början på matchen tyckte han stod mest till. Han har gett svar på tal. Mm, har en son som har varit uppe och spelat en hel del. Rasmus. I laget här, ja. Norin tar skottet på en gång och då är det mål! Det är Gynge som är där framför mål och får till en styrning på den. Det är 4-2. Ja, han var lite gladare miner direkt på rutsätt. Ska domarna titta på den här situationen och se hur det gick till. Jag undrar om han bröstar in den. Den går inte på mål direkt den här pucken utan skottet från Norin är utanför. Efter kontakt med situationsrummet kan vi fastställa det initiala beslutet. Vi har ett godkänt mål. Godkänt mål. Modo kommer att spela semifinal i årets hockeyallsvenska slutspel. AIK å sin sida har spelat färdigt för säsongen men publiken står upp, både hemmapubliken och bortapubliken, och applåderar sina respektive lag. Ja, Modo fick verkligen anstränga sig här ikväll. Man var...